Du tittar på lokalnyheterna i Västmanlands Television tisdag den 15 maj. De satsar på att ge ungdomar jobb och ny serie om Västra Mälardalens historia. Nu har domen kommit mot en 29-åring från Arboga som stått åtalad för knivdådet i Kungsör i slutet av februari då en pappa och hans son blev svårt knivskurna. 2,5 år i fängelse och skadestånd på 30 000 kronor till pappa och sonen, det blev domen. Den andra mannen som stått åtalad, en 30-åring från Kungsör, frias helt. Det här berättar Bergslagsbladet idag. Arbetslösheten bland ungdomar i Västmanland ligger på drygt 21%. Och i gårdagens sändning så berättade vi att en extra stor kull med studenter från KAK-området kommer att komma ut på arbetsmarknaden i år och leta efter jobb. Någonting som kan bli kämpigt om man inte är beredd att flytta på sig eller utbilda sig vidare. Idag så följer vi upp vår serie om livet efter studenten med att ta en titt på en bransch där det faktiskt skriks efter jobb, nämligen industrin. Man kan konstatera här att vi har stora utmaningar kopplat till industrin idag och det är av yttersta vikt för oss att skapa ett intresse för dagens ungdomar att söka sig till den typen av verksamhet som vi har att erbjuda. Som vi ser idag så är kompetensförsörjningen av yttersta vikt för att vi ska klara våra utmaningar i framtiden, ja. Industrin är sedan länge en starkt förankrad arbetsplats inom KAK-området. Med flera tunga företag som expanderar så är det också en bransch för framtiden. Det menar personalchefen på Volvo i Köping. Och sedan 6 år tillbaks så har man ett samarbete med Teknikcollege i Västra Mälardalen för att rekrytera in både sommarjobbare och framtida arbetskraft. Ja, Teknikcollege är kopplingen mellan skolan och industrin kan man säga. Så att Teknikcollege jobbar för industrins långsiktiga kompetensförsörjning. Vi finns på 27 regioner i hela landet. 77 elever får sommarjobb via Teknikcollege, både Köping, Arboga och Kungsör den här sommaren. De program som ingår i Teknikcollege på Vasagymnasiet och Ulvigymnasiet är industriteknik, teknik och el- och energiprogrammen. Och en av de elever som har fått sommarjobb inom industrin är Kim Rickardsen som läser på teknikprogrammet på Ulvigymnasiet. Jo, jag ville utveckla min kreativitet. Liksom jag var väldigt, liksom, när jag var yngre så jag byggde mycket saker hemma. Och liksom, jag var väldigt kreativ så jag ville liksom utveckla liksom, min förmåga inom det och ja, arbeta med något tekniskt i framtiden. Och nu har du fått sommarjobb här också. Vad är det du ska göra? Jag har fått reda på att jag ska vara på logistik här på Volvo, så det blir väl intressant. Men enligt både industrin och Teknikcollege så handlar det inte bara om sommarjobb, utan många av eleverna har också chans till jobb efter studenten, eftersom branschen skriker efter kunnig personal. Framtiden är väldigt ljus för de här utbildningarna, både industriteknik och elenergi. Så att, det gäller nu för industrin att berätta det här för dagens ungdomar så att de faktiskt söker sig till industri och teknik. Kan det räcka med en gymnasieutbildning för att få ett sånt här jobb? Det kan det absolut göra. Men på alla våra utbildningar så finns det ju en möjlighet att läsa vidare. Men du kan definitivt gå ut i jobb direkt efter gymnasiet. Vilket är också särskilt på industritekniska programmet. Där är det ju 9 av 10 elever går ut i jobb direkt. Och Kim Rickardsen, som fortfarande har ett år kvar på gymnasiet, han är inte orolig för att stå utan jobb efter studenten. Nej, det är jag då inte. Jag funderar i alla fall på att plugga vidare efter gymnasiet, men jag är inte orolig. Den före detta Köpingsspelaren Emir Bayrami är uttagen till EM-truppen i svenska fotbollslandslaget. Det meddelade förbundskaptenen Erik Hamrén igår kväll på en presskonferens. Bayrami spelar just nu för holländska Twente och det här blir hans första stora mästerskap för ett A-landslag. Under ett års tid så har SO-läraren och historiefantasten Erik Magnusson från Köping jobbat med sin nya tv-serie Det var en gång i Västra Mälardalen. Nästa vecka så börjar vi att sända den här i Västmanlands Television och du som tittar kan vara beredd på en riktig djupdykning ner i regionens historia.
Jo, det är en serie som lyfter fram fyra stycken pärlor kan man säga. Fyra stycken platser i Västra Mälardalen som jag tycker är viktigt att man känner till saker och ting om. Ja, det är ju då Strömsholms slott. Och sen så är det Johannisdals hälsobrunn, den försvunna. Och sen så är det en plats som heter Bergssocken utanför Hallstahammar. Och sen är det lite olika platser runt om här i Köping. En liten odyssé runt Köping. Här ligger hon, Strömsholms slott. Ja, jag säger hon, för det är mångt och mycket. Just om man tänker då Strömsholms slott så kan man följa hela Sveriges historia nästan i det här slottet. Det är fantastiskt. Alltså, och sen så när det gäller Bergssocken så har jag jobbat utifrån den tanken att en trakt kan berätta om landet för länge sedan. Så det är... Ja, det är spännande saker. På landsbygden. De bodde på gårdar som ofta låg tätt samlade i små byar. Gemenskapen var stark. Jag har alltid varit intresserad av historia. Så det började väl med att det var min farfar som förde mig in på det här området. Och sen dess har jag varit fast. Vad är det som gör då att du vill göra filmer om det här? Du jobbar ju med det till vardags ändå, räcker inte det? Nej, jag tycker att det finns så väldigt mycket intressant så att jag vill lyfta fram det med hjälp av film. Och, det finns ju mycket böcker om historia och sådär, men jag vill lyfta fram det med hjälp av film. Det är möjligt att det blir lite mer lättillgängligt på det viset. Vem är det som ska se de här filmerna? Ja, det är ju alla som bor i Köping och Arboga, Kungsör och Hallsta runt omkring här, Västra Mälardalen. Och, någon speciell ålderskategori vill jag inte rikta in mig till direkt, utan det är alla som är intresserade av historia, tycker jag, ska se det här. Det gamla Vasaslottet. När jag funderar på vad som har varit mest intressant att ha gjort i den här serien, så jag tycker nog Strömsholms slott, det är en pärla. För det är mycket saker där som jag själv blir lite förvånad. Aha, är det så här? Så det är en pärla, tycker jag. Kan vi för lite om våran bygd och våran historia? Nej, inte generellt tycker jag inte. Många människor har en överblick tycker jag på ett bra sätt. Men kanske inte den, att man känner till djupet, historiska djupet i vissa platser. Det vill jag hjälpa till med. Ja, och vi sänder alltså första avsnittet av Det var en gång i Västra Mälardalen på tisdag den 22 maj. Och sen varje tisdag 5 veckor framöver med repris på torsdagar. Där sätter vi punkt för dagens sändning och vi ses igen imorgon.